Hej och välkommen till KTH Student. Jag heter Mikaela och i den här videon så kommer jag berätta lite mer om hur en tenta går till på KTH och vad en tenta ens är för något. Till att börja med, för er som inte vet så delas ett läsår på KTH in i 4 perioder. Under en sån period läser man vanligtvis 15 högskolepoäng och det brukar motsvara 2 kurser. Slutet av en period består alltid av en så kallad tentaperiod, som är ungefär 2 veckor lång. Där man första halvan av tentaperioden får tid att plugga till tentorna utan andra schemalagda aktiviteter. Sen kommer tentorna. En tenta på KTH skiljer sig ganska mycket från ett prov på gymnasiet. Det är på många sätt mer likt högskoleprovet för er som har skrivit det, eller de nationella proven. Detta innebär bland annat att det alltid måste finnas tentavakter i salarna. Man måste alltid ha med sig legitimation på en tenta. De är ofta långa, 3 eller 5 timmar utan rast eller paus. Dock såklart en tåpaus om man behöver det. Detta ställer ju såklart krav på att man kan vara fokuserad länge och det är vanligt att ta med sig tentasnacks. Ett annat sätt som många av just mattetentorna skiljer sig från matteprov på gymnasiet är att man sällan får använda miniräknare. Detta gäller till exempel i de 3 baskurserna i matematik på KTH. Envariabelanalys, algebra och flervariabelanalys, som nästan alla civilingenjörslinjer läser. En till ganska viktig skillnad är att tentan oftast är betygsgrundande i de kurser som använder tentan som examinationsform. Ibland är till och med tentan den enda examinationsformen i en kurs och det enda som påverkar vilket slutbetyg man får i just den kursen. Det är alltså inte nödvändigtvis så att man testas löpande under kursens gång, som i gymnasiet, utan att man istället testas på allt kursinnehåll under tentan. Många är inte förberedda på det här upplägget och kan uppleva det svårt att klara just mattetentorna. Därför är det viktigt att ta ansvar för studierna och plugga under perioden så att man inte behöver läsa in en hel kurs veckan innan tentan. Skulle det ändå råka bli så att man inte klarar en tenta av en eller annan anledning så finns det ändå alltid en omtenta. Mattekursernas omtentor brukar gå oftare än tentorna i andra kurser. Men det ska ändå alltid gå att skriva en omtenta för en kurs inom några månader efter ordinarie tenta. Sådär! Nu hoppas jag att ni vet lite mer om hur en tenta går till på KTH. Har ni någon fråga, liten som stor? Lämna dem gärna ner i kommentarsfältet så ska jag försöka att räta ut alla frågetecken. Vill ni också se när nya videor laddas upp så prenumerera gärna på KTH Student så får du en liten notis varje gång som vi laddar upp. Och du, glöm inte att spana in SACO-mässorna för studieval efter gymnasiet. Viktiga datum finns nere i videobeskrivningen. Tack för mig så hoppas jag att vi ses snart igen.